En av svensk TV:s verkliga veteraner byter kanal. Bosse Holmström, välkommen till TV4. Tackar, tackar. Hur kan man lämna Sveriges Television efter 40 år? Ja, men det är kanske då man behöver göra det. Få en liten ny start och byta jobb, det är alltid stimulerande. Mm. Vad ska du göra här som skiljer? Ja, det vet jag inte ännu. Jag har inte börjat än. Nej, du börjar efter sommaren. Ja, 1 augusti ska jag börja. Jo, det tänkte jag ska vara på nyhetsredaktionen. Och det tänkte jag ska vara lite uppkäftig. Göra lite kampanjjournalistik, vilket ju man kan fatta både negativt och positivt så att säga. Men vad jag fattar är positivt. Det vill säga man gör ett flertal inslag om samma sak. Och eftersom det är sånt mediebrus och så mycket kanaler och så mycket tv och radio och tidningar och så vidare. För att det ska höras måste man kanske göra det flera gånger. Mm. Så det ska jag göra. Lite politiskt inkorrekta grejer och vara lite allmänt jävligt. Ska vara dig själv med andra? Ja, jag ska vara mig själv. Ja. Mm. Men du, Bosse, du har ju varit med sedan tvs barndom. Finns det något kvar att göra då? Jaha, jösses. I tvs barndom vet jag, hade vi en kanal onsdagarna var tv-fria, då började jag där. Och det var inte så länge sedan, konstigt nog. Nej. Men det finns massor. Tillvaron utvecklas hela tiden. Mm. Vad är det mest spännande du har gjort då? Norrmalmstorgsdramat, västtyska ambassaden? Ja, det är det folk brukar prata om. Men det som jag tycker är nog det märkvärdigaste jag gjorde, det var att jag direkt refererade Neil Armstrongs landning på månen. Ja, du snackar om 1969. Ja, något sånt, ja, just det.